Typ så, alltså jag kan köpa några byxor till dig typ på H&M, för jag får pengar imorgon typ, så jag kan köpa några byxor till dig. Vi kan dra dit på fredag till Väla typ. Och så kan vi typ göra en live om att jag köper din vänskap typ. Ja, jag köper din vänskap Krille, så kan alla bara snacka om det liksom. Så content typ att, men jag köper Krilles vänskap typ så här, lite kul content liksom. Så vet du, vi tänkte, så sa Krille, det kommer ett jävla liv om jag går live med det. Vi måste ligga lågt nu. Vi kan inte säga liksom att vi är live. Vi får umgås en vecka innan vi berättar att vi är vänner igen typ, sa Krille. Jag bara, nej men vi köttar på liksom. Vi går live och färger håret ikväll, sa jag liksom till Krille. Så kan vi köpa en hårfärg liksom. Biker vi 9 liksom. Så kan du liksom bara danna. Så går vi live och så kör vi en hårvideo när det är för mitt hår. Och sen köper jag dina byxor så att jag köpte in vänskap liksom. Så jag kör en sån live liksom. Men sen så skulle han komma hit vid 8:30. Men han hörde av sig till mig på DM och satt med Kenneth och käkade grillkorv eller sån där ölkorv och chips. Och så satt han och sa att han hade tagit en morfintablett av Kenneth. Och han har inte ont någonstans. Hänger ni med? Vad som har hänt? Och så häller du hemma och pundar i hans jävla lägenhet när de kommer hit och det blir så jävla arg. Så ja, han valde drogerna istället för mig. Så hej och goodbye Krille. Det var min kväll. Hur har din kväll varit då? Ja, eran kväll var bättre. Det är alltid tråkigt när Krille väljer drogerna framför mig. Det är jävligt surt. Och vad som svarsar för det på det också snart. Ja, det är morfin istället. Men vad fan tar sånt? Han vill bli hög liksom. Han tycker det är tråkigt att vara vanlig. Han vill bli speedad. Han går med på så här, ni vet, testosterontabletter. Men ja, skitsamma. Han, om man vill göra det så får han göra det. Det är upp till han. Det är... Hej, hur mår du då? Hur många J du har? Är till där, ja det stämmer. Men när vi skiter i det nu. Ja, det är fan jobbigt alltså. Det dumma med det här med Instagram är att man kan inte... man kan inte ha musik på. Utan de blir copyright. Det är så tråkigt. Har du ringt mig Tova? Vad menar du? Jag är ju live nu Tova, jag tror inte du kan ringa när jag är live, det är det. Ring inte nu, du kan inte ringa nu för att jag är ju live liksom. Varför ska du ringa mig Tova? Nu får du svara, vad ska du ringa mig för? Vad ville du? Tova, nu får du svara här, vad menar du? Ringa mig, jag är ju live, jag kan inte prata nu. Han kommer från Vadstena men bor i Mjölby nu tror jag. Om du vill något får du ringa på Instagram. Jag ringde nyss, kom till röstbrylor. Jaha, okej. Okej. Därför, jag vet inte. Vadå, råkat köra av vägen? Kör av vägen? Jag fattar inte. Det kan du inte göra, det är jätteallvarligt. Har du slagit det? Vad har hänt? Du sa ju det, du får inte skriva med mig när du lajvar. När jag lajvar. Nej, jag är diket. Men svara då, ring mig fort. Ring mig, ring. Men ring då. Vad fan har hänt? Tova, ring. Bältet är rädda, men jag fattar det. Men vad ligger du, vadå, sitter du fast i bilen? Har du gått ur bilen? Hallå, kan du ringa mig Tova så att jag kan ringa polisen? Hallå, kan du ringa mig Tova så att jag kan ringa polisen? Sitter du fast eller kommer du loss eller är du kommit ut ur bilen? Kan du skriva ditt nummer så jag kan ringa dig? Hallå? Ta det lugnt, andas. Nej men gud. Kan du försöka ringa mig? Jag har inte fått något missat samtal så du har inte ringt mig. Ingenting. Är du okej, Tova? Hör du mig? Vänta, jag har ringt 112 och har larmat så de är på väg. Har kommit ut, sitter bredvid bilen med ont i ryggen. Nej, men gud. Men vad är din sambo då?
Men alltså jag fattar inte, varför ringer du 112 om du är ute i bilen? Men det kan ju för att du har skador då, jag förstår. Men vad är din kille då? Sitter han fast i bilen eller är han kvar? Han ligger över instrumentbrädan. Oj. Är du gravid, Tova? Hur gick det med magen? Är sambon med i bilen? Försök ringa din sambo. Kan du ta... Det verkar vara bra, bra. Men Tova, kan du ringa mig det numret? Kan du se det numret så ringer du mig. Ring mig direkt. Tova. Jag har inte ditt nummer. Kan jag ringa dig på Instagram? Kan jag göra det? Så avslutar jag live när jag ringer dig. Snälla Tova, jag måste få prata med dig. Sambon är klämd i bilen. Nej men gud. De är på väg nu så att ta det lugnt. Och de kommer när som helst säkert om de ringt 112. Jag skriker, har han ont eller går det med honom ont? Försöker ringa men gick inte. Ska jag ringa på Instagram? Vänta, jag ringer dig. Jag ringer dig. Duger, vad menar du med det Tova? Alltså jag tycker om det jättemycket. I början var du jättesnäll men det verkar jävligt skumt där med bilen. Sitt inte. Jag pratar inte strunt, jag bara tycker det var skumt där med bilen. Är det verkligen sant att du har krockat på riktigt? Det ser inte ut som en riktig, det ser ut som en Google-bild. Är det sant på riktigt så är det helt sjukt alltså. Jesper, jag kan inte göra det faktiskt. För att jag känner ju inte dig. Jag kan inte skicka mitt swishnummer till dig. Jag gör det bara till folk jag typ som jag vill lita på. Du har inte ens en bild Jesper så jag vågar inte skicka till dig. Äcklig hon är alltså. Leverantörskompaniet.